ska vi göra, vad heter det, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ja, och det är väldigt många som har velat att vi ska, eller att jag ska göra den här, men jag tog med min kompanjon Lotta här. Okay. Det, vad heter det, vi har köpt såna här marshmallows nu, så nu är det bara att köra igång. För er som inte vet vad det är, vi ska stoppa in så många som möjligt. Vi stoppar in en i taget, ska vi säga Chubby Bunny. Så man ser vad många man får i. Och vi har en skål här som vi kan spotta i. Och vi är utomhus nu för att så att det inte blir så geggigt inomhus. Så att vi öppnar här. Okej, då börjar vi då. Du får börja. Ser vi den? Och så grejen är, jag är förkyld också, så jag kommer inte få någon luft att börja va? Okej, ett, två, tre. Eller ja. Och vad gott det var då! Chubby Bunny. Okej. Chubby Bunny. Men det är bara för bara redan. Tvåan. Vad du sjunga på den? Nej, jag vet inte det. Nej. Chubby Bunny. Jag trodde jag skulle vara jättepro på det här. Chubby Bunny. Vad gott det var. Vad gott det var. Vänta då. Tre. Trean. Jag kommer spy. Kan man stoppa sig snus? Chubby Bunny. Ja, det där var våran Chubby Bunny. Jag fick faktiskt in 6, jag vann. Jag vann. Alltså kolla, jag är skitklättig, jag är jätteklättig i munnen också. Men det värsta var att det var så jävla gott, så jag ville äta dem. Det är inte gott, Lotta, det är inte lördag. Men jag kan inte gå med. Jag tror jag fick i näsan också. Kolla min klocka. Åh. Taspigt. Jag vet allting. Åh. Nu är jag klättig överallt. Ja. Jag tror att de här var sockriga så här på. Men de var väldigt goda så här. Jag tror de är för stora. Kolla. Jag har fått spotta ut det där på hela gräsmattan. Tur att vi var ute, säger jag bara. Gör ni det här ute, så gör det ute. Ja! Då... Då går det. Ja, nej men då, det var vår. Jag ska prova kasta den. Okej. Det är så dåligt. Hör du då? Ja. Gör det. Hoppa. Ska jag göra? Ja. Men det kan jag väl göra själv då. Nej, den var för stor. Ja, men i alla fall. Ni får ha det så bra. Och så kommer det kanske inte bli så mycket vis på tagen nu, för jag sticker till västkusten, bara som ni vet det. Så jag blir borta typ en vecka, över en vecka. Men sen så kommer det mer videos. Men ni får ha det så bra. Och så hörs vi.
Hej då.